Förmågan att lyssna är en viktig sida utav högläsning. Barn föds in i en värld utav olika ljud. Det kan vara vatten som rinner eller kaffekoppar som klirrar. Personer inom familjen som pratar. Röster och musik från tv och radioapparater. En nyfödd uppfattar först alla ljud som en sammanhängande ljudström, men lär sig efter en tid att urskilja rösterna hos de som står barnet närmast. Barnet avläser ofta personerna som finns runt omkring och svarar genom att själva göra ljud och kanske skratta. Därför är det så viktigt att vi pratar med barnet. Små barn tycks känna en kroppslig förnimmelse utav rytm och musik. De tycker ofta om att höra verser och ord, även om de inte förstår. Och det kan man utnyttja när man till exempel ska byta på barnet och skoja med henne eller honom med en vers utav något slag. Man kan markera rytmen i verserna genom att klappa i barnets händer eller röra barnets fötter eller armar och ben i takt. Att illustrera ljuden i en bok får ofta barnet att lyssna och härma. Klonk, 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 klonk eller klonk. Berättelse med rim. Det är ännu ett sätt att lystra till språket. Om Ahmed Anka. Han bor på en planka. Bertil Bo. Han bor i en skop. Man ska inte vara rädd för att variera rösten när man läser. Han vill inte ha en gammal cykel. Och där då? Monster.